Powergamer.se. Det är nu dags för det sista avsnittet av vårt maraton med Uncharted 4, A Thief's End. Jag som pratar just nu heter Anders Sandberg. Och jag hade inte kunnat göra den här resan ensam. Därför är jag tacksam att likt Nate så hade jag en Sam med mig på vägen. Och min egna Sam är ingen mindre än Ivan Spojarik. Tjena Ivan. Det är jättejobbigt, ärligt talat. Jag skojar lite nu. Alltså, du har gått folk. Innan inspelningen så sa Anders så här: Ivan, det är sista gången vi kommer räkna ner nu. För vi har lite nedräkning och liknande. Och du vet, när han sa det, jag bara, nej. Jag vill inte att det här ska vara slut. Vi kör om hela skit. Nej, det gör vi inte. Men hej gott folk. Ja, och hej. Tack, Anders. Välkommen. Välkomna till sista avsnittet av Uncharted 4. Helt galet. Vi ska avsluta den här galna resan. Vi ska avsluta det här äventyret. Det finns onekligen skatter på skeppet. Tack och lov. Fan. Vet vi vad den var i alla fall. Vi har inte gjort allting helt i onödan. Men vi kommer ju inte härifrån medan vi ser redan att skeppet brinner liksom, så det kommer ju sjunka. Men som vi vet att tidigare avsnittet att Nate mer eller mindre skit i skatten. Han har bara hämtat ut sin brorsa nu. Och just nu är brorsan viktigast, ja. Hey Nate, where's Sam? Oh, he's right there. Ouch. Sam, relax. Han ser lite klämd ut. Idiot nearly got us all killed. Getting him out of here. No, you're not. Jävlar, vad gud. Just let me save my brother. Everything he's done. How noble of you, but no. We stay here any longer and we're all dead. Is that what you want? That's not what I said. What do you think, Nadine? Good to see you up and about. Jag glömde av henne. Ja. Nate there of his gun. Hand it over. You really think you can trust him? Huh? Not your concern. Now why are you trying to instigate? Nate? Nadine and I are partners. I don't screw over my partners. Get over there. You and your brother, though. Right from the start, you took advantage of my generosity. You tried to cut me out, and it's high time you learn. det var nästan ganska väntat. Ja, det var ganska väntat. Det var extremt väntat. Nadine? I won't ask you again. Och hon skjuter. Ja, hon piskar upp Nate ganska rejält i ett ganska tidigt avsnitt. Yep. Look over there. Stop screwing around. Oj. Jesus! I said look. Okay, it's a couple of skeletons. Ja. So what? Vi vet nog vilka de två är. But I've got a pretty good idea who those two are. Well, enlighten us. It's Avery too. Visst. They killed each other. Såklart att de gjorde. Good for them. What's the point? Everyone obsessed with this treasure gets what they deserve. So what, you're just leaving us here to die? Oh, I'm just leaving. Whether you die or not, I don't really care. Nadine, wait. So long, Rafe. Nadine! Oh, you motherfucker. You open this goddamn door right now! And you ain't so jävla tough, Rafe. She's gone! Come on, give me a hand, we'll all get out of here. No, that won't work. Come on, help me with Sam and I'll help you open the door. Well, I'm not going to be able to enjoy one of these coins. Knowing that you and your worthless brother are still sucking here. Jaha. Han gör inte detta. Han vill verkligen vara hatad av oss.
Seriously, Rafe, this is insane, even for you. Fuskis. You want to hear insane? Beväpnad, det är ju inte... Nathan Drake raced a madman and his entire army to the steps of Shambhala. Jesus! Nathan Drake found the lost city in the middle of the Rub Al Khali Desert. God damn it. Come on, we can get out of here together. Nathan Drake discovered the fable El Dorado. Ja, det här är tidigare bedrifter, det kan inte förneka. Nathan Drake is a legend. You know, I shot the man who told me that. I get it, you don't like me very much. You know, for all your greatness... No Nate, shit, han är lite någon tydligen i även. You are nothing. And I warned you to get out of my way. Ja. Nu tycker jag du lugnar ner dig lite. Button mashing. Easy, lugnt. Jag har det här. Please. Jag var den som alltid vann på Mario Party när det var såna här minispel. Ska man bara hamra på en knapp så är det lugnt. Ja, nu är det lite mer jämnt. I'm going to make sure they turn me. On guard, dick. You know how to sword fight? Yeah. Sticky with the sharp end, right? Oh, this should be fine. No, precis. Ooh. Jag måste bara berätta lite fun trivia. Det är säkert redan många som känner till det här. Men jag såg häromdagen en liten sammanställning av tv-spelskaraktärer som inspirerats av verkliga människor. Du vet kanske redan vem Nathan Drake inspirerad av? Jag skulle vilja säga ja. Men jag vågar inte säga ja. Johnny Knoxville. Det visste jag faktiskt. Johnny Knoxville, a.k.a. Jackass. Den Johnny Knoxville. Om ni googlar... Finns det någon anledning? Nej, men det var väl dels utseendet, men också just hans skämtsamma humor och sätt att snacka var väl en av de faktorerna som lockade designutvecklaren. När de skulle skapa karaktären Nate. Så för all del, googla Johnny Knoxville Nate comparison. Så jo, det är ganska uppenbart när man ser dem jämte varandra. Men alltså Ray, aldrig talat. Ser inte du att hela jävla skämt wow. Brinner nu? Nu blir han aggressiv. Damn! Det är det här man kallar för en bossfight, om man säger så. Slutbossen? Ja! Helt korrekt. Ganska passande sådan, får jag väl ändå påstå. Ja, det. Men det är liksom, det brinner som fan. Det gör mig nästan lite mer nervös. Ja! Vi kan inte... Jäveln, han fan... Problemet är att vi kan inte hålla på med det här hur länge som helst. Aj. Jag tycker han borde ge sig någon gång. Men du är fan duktig med svärd och liknande alltså. I spel menar jag. Nej, jag har inte mycket erfarenhet av svärdfäktning i verkligheten. Men i spel, gott folk, Dark Souls, boss runs. Är ni som jag helt värdelösa för det spelet så kolla på dem. Då ska ni fan få se på speedruns ibland. Ja, vissa går väldigt fort, det gör de. Ja, vissa tycker jag går jävligt fort för dig. Jag har kommit till en fiende, jag är tveksam. Blä, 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 blä. Vet du vad? Ibland... Ja, oh, nice. Yeah. Cheers. Aj! Jag vill inte stryka mig här. Det känns dumt. Vi vill ha ett grymt slut. Så ja. Oh. Nej då.
I earned this. All of it. You want the treasure, Rafe? It's all yours. Varsågod. Aj! Han blev mos. Ah, ja, men det vill jag med den jäveln i alla fall, om man inte är i Hulken. Eller nej. Det var första problemet. Ja, precis. Den delen avklarar. Okej, nu måste vi lösa det här. Listen to me. All I ever wanted to do was find this treasure with you. Hey, we did it, brother, okay? Nej, inte okej. Okay. Inte okej, okay. Det får inte sluta sådär. Nej. Jo, det finns... Det hittar alltid en väg. Nej, för helvete, tänk. Blow up. Han är ett geni ibland. Ja, det är, jag tänkte att han skulle skjuta bort den jäveln på brorsan. Det hade inte riktigt funkat. Det var jävligt supersmart. Okej. Okay. Ja, visst. Men det funkar. Det var jävligt... Ja, det sprängt bort på brorsan. Wow. Ja, nu simmar vi. Wow. Det där skeppet gör som Titanic och sjunker. Åh. Du är typiskt. Det faller i ganska många bitar om man säger så. Och jävla hela grottan faller samman. Jag tänkte precis säga, ja men då kan vi bara komma tillbaka sen och hämta skatten ju. Den finns ju kvar. Alltså, teoretiskt, det är väl ändå genomförbart med tillräckligt mycket explosiva sprängmedel. Tänker jag. Och inte ha en jävla rave efter sig som... Ja men jag tänker, är tillräckligt mycket explosiva sprängmedel så borde man ju ändå kunna göra det. Ja. Det är ju inte som att den har sjunkit liksom till... Någon jättedjup grav liksom, havsgrav, utan det liksom, det ligger på, alltså, bara x antal meters djup. Det handlar ju bara om att de ska ta sig in i grottan. Yeah. Musiken. Musiken, grafiken, utsikten. Känslan, upplevelsen. Det är över. Kan man äntligen andas ut? Ja! Fasen vad skumt det känns. Väldigt blandade känslor just nu. Can't give you a lift home. After the last few days, I think I'd like a plane with drink service and reclining seats. Plus, she and I have a lot to talk about. Yeah. Yeah, you do. No more late night phone calls about one last time. Thanks, Clay. Take care, kid. Don't be a stranger. Next time you're in town, beers are on me. Jag älskar bara det ordet, don't be a stranger. Mm. Liksom, kom ihåg mig. Alltså, jag är inte din polare. Jag är liksom family. Så jävla bra. Nate the Great. Snyggt. An experience getting to meet you. With a handshake?
We're aiming for the real thing, sister. Oh. You take care of this numbskull, all right? Yeah, I will. Alltså, jag får liksom gåshud, du vet. Alltså... I like her. God help her, she sure seems to love you. I know, right? Listen, the offer still stands. I appreciate it, but I'm good. I know, but if you feel like you're imposing, you're not. It's we not talked about it. It's a little bit of that. Yeah, but... I just kind of thought that after we found Avery's treasure, I'd be... satisfied. Instead, I've kind of left with this strange feeling of emptiness. Mm. Yeah. I don't know. As thrilling as the next adventure might be, in the end, I'm always left with that same feeling. Sometimes you just gotta choose what you're gonna keep and what you're gonna let go. Mm. Well, kloka ord. I guess I'm just not there yet. Ja, det är lite nature, liksom. Besides, han har sin äventyr. Sam, come far. Mm. We sure have, brother. Oh. Listen, don't do anything I wouldn't do. Right? Get out of here. Vamos. Ja, precis. Och där skiljer de sig. Oh. I guess. Right. So, Victor, what's next for you? Well, before I got dragged into this, I was working on a business deal of sorts. Dangerous? Yeah, but these people, yeah, it's up there. Well, I just so happen to know a certain someone recently out of prison. Who knows? Is he trustworthy? More or less. More or less. Portuguese. Quando seu marido volta para casa? What's that mean? How long before your husband gets Come on. Så brorsan och Sally helt enkelt fortsätter sina jakter. Ja, det verkar så. Det verkar så. Åh nej, fortsätter det vanliga arbetslivet på promen. Eller ja. Men det här är inte han alltså. Hey, good morning. Indeed it is. Indeed it is. All right, I'll bite. What's going on? Land a big contract or something? Oh, even better. I'm on the verge of selling Jameson. Jag älskar det faktum att han heter Jameson, precis som whiskey. Wow. Jag tänker på det varenda gång. Det är Jameson. Han ser ut som en liten whiskydrickare också. It drove a hard bargain. But in the end, I think we came to a mutually beneficial agreement. Huh? That's great. Okay. Are you going to stay on? No. I think Så han ska pensionera sig själv. Hang with the family. Go fishing every chance I get. Fiska. Good for you. So who's the sap who's going to buy this place? Oh, you won't. What? Oh, come on, seriously. Oh, yeah, seriously. Oh, yeah, seriously. Up, man. What the fuck? Hey. Say what? Morning, guys. Ja. Såklart. Just thought I'd take, you know, one final look. Already gave your husband the keys. Okay. Perfect. Is this for real? Nate, all you need to know is that you'd be making a very wise investment. Do the right thing here. Call me when you're through. You got it. Okay, nu får hon förklara lite. Vilken jävla blick. We are buying James and Marine. Okej. Okej. Jaha. Okej. Wow. Why?
this rumor about a salvage job off the coast of Malaysia, and I thought it'd be right up our alley. Really? Honey, look. Har du inte släppt det? I got out of the battalion alive. Hey, taking an illegal job? You know what that leads to. Who said it was illegal? Nej. Nej. Frugan är ett steg före. Nej. Is this legit? Yeah. Some of my old contacts out there, they worked their magic with the Malaysian permit office. För de som inte minns det, Malaysia, det var ju det som var liksom... De ja, det var ju det ursprungliga uppdraget. Ja. Ja, precis. Det kostar ju. Hold out your hand. Hold out your hand. Come on. Vad nu då? Ah. Crap. Where did you get this? It was in my jacket pocket. Along with a bunch more. A bunch. Sam. Sam. He's a sneaky. Ja, det är han. Han gick inte tomhänt därifrån. We're gonna have to go into our venture here, along with all the new camera gear. Camera. Camera. Yeah, I think because we're pulling all the cargo up from the dive, we could hire, you know, a small crew. We could film the whole thing and resurrect my old show. Ah. What happened to just living a normal life? I think in our attempt to lead a normal life, we may have oversteered. Mm. Look. When I was on that island, I missed the adventure. Aha! Yeah. Busted! And so now we have a chance to do what we love. But from here on out, we are going to operate on a strictly legal basis, all right? And I will be doing all of the shooting. Ja, precis. Inga vapen som skjuts här nu, utan bara kamerautrustning, liksom. More or less. Well, listen, just say the word and I will call the whole thing off. What? No. Nej. Det vore ju synd mot Jameson. Precis. Det är ju synd om honom. Såklart. It's not gonna be easy. Nothing worthwhile is. Det har hon helt rätt i. So. What do you say, Nathan Drake? Nathan Drake. Sure, why not? Yeah, as long as I don't have to do any paperwork. Well, I can't do it. I'm gonna have my hands full with the camera. Well, I'm gonna have my hands full with all the time. Okay. Fine. We'll ja, de gör som i disken. Jag älskar ändå detta att de kommer, som hon sa, de kommer göra det de älskar mest i de här äventyren. Fast lite mer legit. Slänga bort vapnen, ta fram de jättedyra kamerorna, precis som hon sa. Helt underbart. Okej, vi spelar igen. Okej, vi kör. Nu jäklar. Som sagt, det var ju det där med pro-tip. Som sagt, det går ju inte att klå highscoren på första försöket. Men nu kan man göra det. Nu kan man göra det. Där ja, precis. Man har 3 extra liv. Det är det som räcker. Man har bara 2 när man kör första gången. Sneaky bastards. Mm, de tänkte till något idag. Nej! Jag hoppade! Jag gjorde... Försök nummer 2. Det spelar ingen roll. Det blir inga med extra liv.
Men frågan är alltså... Nej, det var inget. Nej. Skitsamma, jag ska försöka klara det i alla fall. Vi får avsluta en chart med att spela bandikutten. Han fastnade! Jag hoppade! Men! Åh, käft! Ja, gott folk, det var allt för denna gången. Det var fel på Anders handkontroll, jag vet inte. Han har slagit för mycket i bordet. Fy! Det blir då fan inga rekord här, inte? Nej! Nej! Det bidder inte! Men nu ska vi bara ta oss imorgon. Ja, precis. Och inte dö på de där förbaskade staketen. Eller vad det nu är. Så, bra. Tack. Jag blir nästan lite mer nervös nu än vad jag blev tidigare i spelet. Ja, men nu spelar ingen roll. Highscoren är redan borta, så skitsamma. Nam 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 nam, munch munch munch. Locka äpplet. Precis. Käka äpple. Så, hippity hippity hoppity hopp. Jag hör målet, jag hör målet. Amen! Mål, bra! Ingen high score, men jag får leva med det. Ja, ja, precis, life bonus. Jag hade förmodligen, jag tror ett liv ger 500, så jag hade behövt båda två. Så hade jag fått, om jag hade haft kvar alla så hade det varit 80 poäng till god. Hej! Nu... Det var inte slut än. Det är inte samma rum som det var senast. Hej! Okej. Vi ser vem hon är. Som min älskade partner skulle sagt, man behöver inget faderskapstest för att se vem den där är släkt med. Hej. Ja, det är klart. Det är klart vi spelar en liten epilog. Naturligtvis. Gåshud, nostalgi. Alltså jag fattar inte bara, hur fan kom de på sånt det? Gubbar, genidrag, det så här. Sånt genidrag. Ja, verkligen. Alltså det är inte första, det är absolut inte första gången man spelar ett spel i spelet. Det finns hur många som helst. GTA är liksom klockrent exempel på det, alltså i arkadhallar. Men det blir så speciellt på något sätt. För att det här är Uncharted 4. Det här är det sista Uncharted. Det här är på ett sätt liksom det största, bästa som Naughty Dog har producerat i dagens datum. Och på ett sätt blir det att ha med Crash Bandicoot där som ett litet inslag. Det är liksom, det blir som att hela det här spelet blir liksom, det blir deras arv på något sätt liksom. Hela det här spelet summerar spelstudions historia, var de startade och vad de har kommit fram till idag liksom. Så det här är lika mycket, men det här är lika mycket ett spel för Uncharted fans som det är för Naughty Dogs fans liksom, om man säger så. Och vilken jävla resa de har gjort något. Ja, verkligen. Shit, om man tänker börja liksom med plattform Crash Bandicoot och nu liksom producerar spel som berör människors hjärtan. Alltså ta med oss in i otroliga historier och världar liksom. Hey. Off she goes. Ja, de har en helt okej strandtomt skulle jag vilja säga. Damn. Yep. Perfect day. Now all we need is the rest of our. Ja, precis. Vad är mamma och pappa då?
Tror du man ska göra något? Tror du man ska göra något klättrande med henne? Nej, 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 det tror jag inte. Nu, nej. Inga äventyrssegment. Det tror jag är avklarat nu liksom. Allt ser packat och klart ut ju. För avgång. Elena och Nate kanske är och skakar om i någon buske någonstans. If you know what I mean. En liten, ett litet syskon. Titta fram. Eller, titta fram, det är något jävligt fel. Produceras. Produceras. They are in production. Där kom blommor och bin. Yeah. Där kom de. Vi visste att vi skulle få med dig. Eller Anders skulle få med dig. Så goofy. Ja visst. Runs in the family. Jo. Det ja, förvånar mig ju inte för fem öre. Mm. Left his keys. Ah, ooh, då kan hon få se vad som finns i skåpet. Yes please. Ja, naturligtvis, vi är nyfikna. Vi är lika nyfikna som hon är. Yes way. Vad har vi här nu då? Sesam, öppna dig. Ja. Vindsvåningen från tidigare avsnitt har istället blivit ett skåp. Som ni kan se. Den känner säkert många igen. Ja. Hoppas jag. Det är lite det som det här spelet har byggt på, om man säger så. Ja, men du kommer ihåg det här i avsnittet i början när vi lekte runt på vinden. Mm. Mm. Det här är så jävla, alltså, så jävla bra gjort att liksom nu ska hon liksom titta och ha en dödskalle. Han ligger där och skräpar. Ja, precis. Jo, men det här är ju alla de grejerna som vi redan tittade på där på vinden. Det är bara att nu får hon, nästa generation, ta del av de här föremålen också. Så arvet lever vidare. Nej, jag vet, jättemånga tänker säkert tanke just nu. Nej, jag tror absolut inte att det blir något mer Uncharted. Jag tror inte att det kommer spinna vidare på henne som någon huvudkaraktär. Jag bara tänker att det här är på ett sätt en väldigt fin avslutning. Att liksom livet går vidare liksom. Det är bara mer det handlar om, tror jag. Jag vet att många har spekulerat om att de ska liksom, precis som du sa, göra en Uncharted fast baserat på henne. Och precis som du säger, nej. Alltså jag tror att något har gått, de har liksom, de har, den boken är färdig. De nej, kommer precis. Inte fortsätta med det, utan sista kapitlet är skrivet. Vi såg tidigare Sam och Sally. De är ute på äventyr. Men Nate och hans familj har liksom, de har utsikt. De har sin äventyr fast till med precis. Kameran istället. Henry Avery. Jag sa i ett tidigare avsnitt att ni ska komma ihåg den boken vi hittade hos den äldre tanten. Där har vi en bok. Jajamän. Skottland 1699. Sista gången man såg Avery. Ja, fram tills att man hittade skelettet. Det här fotot kommer vi ihåg. Ja, men det är liksom, det är ju så fint. Allting, det är liksom bara cirkeln sluts. Åh. Very, very illegal. Very good chance of dying. Humid weather. Det var liksom cons. From small beginnings. Yep. Den produktionen höll på länge. Verkligen.
Jaha, du menar den. Jag tänkte jag ska inte säga mer. Åh. Första Uncharted. Nu så. Ja, hur döljer du det här? Det gör du inte. Hey, there you are. Hey. Been looking for you. Han är lite rynkigare, lite gråare. Looking for you guys. Come on, we loaded up the boat. It's ready. Cool. I'll catch up with you guys in a sec. Why? I just need to. What's up, Cassie? Hon är sina föräldrar upp i dagen. Don't be mad. Helt underbart. Rörelsemönster, talmönster, utseende, allting, det är liksom, yeah, spot on. Keys. Hey, I said don't be mad. Men det känns lite som att Nate vill lägga sig, att han vill lägga allt bakom sig på något sätt, men ändå inte. Inget speciellt. Nej då. Well, just that photo of you two and Sully. With a bunch of Spanish looking treasure in a shotgun. In a shotgun. Yeah. This is bound to happen sometime. Maybe we should just tell her. She's not ready for it. Ready for what? All that crazy shit in there? Language. Yeah, language. Sorry. But you guys are literally just going to be a super soul of some kind. No, I don't think I'm ready for that. Hey. Nate? It's time to have the talk. Yeah, it's totally time. Wait, oh, precis. She's just a kid. She's older than you and Sam when we started all of that. That's different. Okay, look, if you guys were into some shady stuff, it's totally cool. But I think I'm old enough to know about it, right? Old enough. How old are you again? Funny. Mom? Ja, det hela bara börjar spilla bönor. De har en del att berätta, misstänker jag. For me it started when this guy called me up with a scoop on a massive historical find. It sounded like fraud. Yeah. Så jävla bra. So this fraud says, if you fund the trip, then I'll give you the coffin of Sir Francis Drake. And for the record, I totally delivered. Yeah, you delivered us into the hands of Indonesian pirates. No, come on, you know I had nothing to do okay, with that. Guys, time out. You're saying that you were attacked by pirates after you found the coffin of Sir Francis Drake. Is that right? Yeah. Yep. Yes. Bullshit. Crap. Visst. Alright, so keep going. Ja, varför slutar nu? Det är bara att fortsätta. The sun is up. Boat's ready. Wind is just right. You want to continue the story? I say we do it on the ja, kan jag väl göra. Varför inte? Wait, what did Francis Drake look like? Was it gross? Actually, he wasn't in there. Yeah, just his journal with a map to Eldorado. That's the legend. Turned out. Ja, precis. No, seriously. Yeah, seriously. Och Nate har bara längtat till det här. Det kan jag lova dig. Han har så mycket att berätta nu. Åh, jag har sån gåshud i hela min kropp just nu. Det kunde inte ha blivit ett bättre det här slut. Slutet det är så vackert. Det är så jävla välgjort. Det är fan världens bästa spelserie. Alltså jag kan inte säga något annat. Den jävla storyn, äventyret. Nej, jag vet inte, Anders. Det är mycket känsla just nu. Det är mycket känslor, det är mycket som
mycket som avslutas. Men det jag tyckte bara det var inte alls nödvändigt att ha den här epilogbiten, men jag tycker genom att ha den, det blev något så extra, liksom bara så här, det lilla extra som bara rundar av allting så himla perfekt liksom. Och det kan inte bli bättre än att man avslutar en alldeles underbar spelserie med liksom en bild första spelet, alltså när allting började, när vi egentligen inte visste, ärligt talat, inte ett jävla skit om Nathan. Vi visste ingenting, vi visste att det var ett äventyrsspel, vi tog oss an det, vi tog emot det med öppna armar och vi älskade det, och vi höll på nu i bra många år efter det, och nu 2016 så är det avslutat. Jag tycker Naughty Dog kan känna sig ganska nöjda med vad de åstadkommit. Ja, jag tycker det är, alltså, har man inte spelat dem tidigare, alltså, vi har sagt det 1000 gånger tidigare, vi ser det igen, alltså spela igenom dem, ni kommer inte ångra det, tror mig. Och jag tycker det är så jävla bra Naughty Dog, jag hoppas att de håller i det nu, att det nej, ska det inte är komma slut. Fler, utan det ska det vara spiken i kistan, det ska vara slutet. Nu vill vi bara ha nytt såklart. Vi vill ha mer från Naughty Dog självklart. Men liksom, då får det vara någon helt ny story, exakt, nya äventyr och liknande. Men det här är liksom, det här är avslutat. Ja. Nej, jag kunde inte säga det bättre själv liksom. Det är avslutat. Det är resolut. Det är absolut. Det är klart. Vi är färdiga. Det är mycket att ta in. Det är det. Och för en som i normala fall brukar ha silvertunga, så känner jag också samtidigt komiskt nog att det känns som att allt på något sätt, alltså genom seriens gång, så känns det ändå som att allt på något sätt har blivit sagt liksom. Det är nu slut. Det är över, det är klart, och det var en helt fantastisk resa. Så det jag känner för mig själv. Dels så vill jag tacka dig, Ivan, för att du följde med på det här äventyret. Men så vill jag också samtidigt tacka så jättemycket till alla er kära tittare som hänger på Powergamer regelbundet. Ni som har droppat in via YouTube, ni får jättegärna gå in på powergamer.se och regga er och häng med i communityn, forum. För då kan ni vara med och snacka om mera maraton, och ni kan snacka mer om charter och annat tv-spelsrelaterat. Eller bara köta om vad sjutton ni vill. För mig har det varit en ärligt talat en ära att göra detta med dig. Jag vet att du frågade mig, Ivan, vill du med på ett maraton? Ska han ta något jävla sunkigt jävla spel här nu? När du sa Uncharted, alltså det var, ibland säger man, men jag ska tänka på det, alltså det var bara jag är på, alltså inga problem, vi kör igenom det här nu, alltså för att det är för att vi båda vet att det här spelet är, alltså det är världsklass, det är inget tvekan om saken, och jag vet inte om det finns någon, det finns säkert någon som tycker att spelet är lite så, det kunde sluta så här eller så här, slutet är värdigt, äventyret är avslutat, ännu ett maraton på powergamer.se är, har gjort sitt. Och har man missat avsnitt, allting som Anders sa tidigare finns ju på YouTube, finns på Powergamer. Det är bara att leta upp i videoarkivet. Det är bara att nöta igenom. Så ja. Känner vi oss nöjda, Ivan? Ja, det känns så. Jag är lite rörd. Alltså, ja, men jag håller med dig. Det är lite blandade känslor just nu. Och speciellt med musiken. Den är fantastisk. Det är bra avslutande toner. Mm. Men jag tänker väl att vi låter eftertexterna fortsätta rulla. Så tackar vi för oss. Ja. Säger vi hej då för, precis, sista gången. Precis, för detta maraton. Men fortsätt hänga på PG. Det kommer mera. Det kan vi lova. Så tack för att ni finns. För att ni är powergamer.se.